Hej så allihopa och välkomna till en ny video på min YouTube-kanal. Som sagt, jag sett i titeln så ska jag hämta en hundvalp i den här videon. Och alltså jag är jätteglad för att det har liksom tagit jättelång tid för min mamma och pappa och så här, att övertala dem. För min pappa liksom vill att ha en hund, men min mamma har varit lite osäker och så. För hon tycker det är för mycket ansvar och så. Så jag trodde först inte jag skulle få en hund. Min pappa vill också ha en hund när jag var liten. Han hade liksom vandrade pinnar och fiskar. Så det han fick liksom inte riktigt en hund som han ville ha. Men vi ska hämta hunden på onsdag. Och det är måndag idag. Så jag tänkte att ni skulle få följa med mig i den här videon. När jag valpsäkrat i hunden och när vi åker och hämtar hunden. Och lite vad vi har med oss och grejer till hunden sen. Och sen så får ni hänga med på första dagen med valpen. Så kanske jag kommer spela in ett litet klipp där det är första veckan med valpen. Så skriv gärna om, i kommentarerna om ni vill det. Men jag tycker vi sätter igång med att valpsäkra hemmet. Allihopa, nu är det nästa dag och det är mindre än en dag kvar tills vi ska få vår lilla valp. Så nu ska jag och pappa valpsäkra hemmet. Så jag tänkte bara visa när vi valpsäkrar hemmet lite klipp från det. Så tänkte jag berätta lite typ 3 eller 4 steg när vad ska man tänka på när man ska valpsäkra hemmet, liksom hur man ska valpsäkra. Som jag tycker då och vi kommer göra. Så jag tycker ni får hänga med på det. Nu ska vi börja med valpsäkring och jag tänkte säga vad steg nummer 1 är som vi tänkte göra. Det är att kolla om det finns något giftigt, till exempel diskmedel eller någonting i valpens höjd. Som de kan äta upp, till exempel blommor eller någonting. Eller någon giftig flaska som de kan tugga sönder med sina små valptänder. Så vi tänkte ta bort en giftig blomma som vi har för valpar. För vi har kollat allting som de hade var giftigt. Och då är det en blomma som vi hade hemma i valpens höjd. Som vi ska ta bort nu. Så ta bort, första punkten är ta bort allt giftigt eller allting som valpen kan äta på som inte är bra för deras hälsa. Så nu gör vi det. Nu är de giftiga sakerna borta. Så steg 2, det är att ta bort alla sladdar och det är att ta bort alla sladdar så inte hunden kan tugga på sladdarna som man har ju sett. Alla sladdar bortplockade och det är väldigt smart som vi hade att ha en liten låda för sladdarna så att man kan förvara dem någonstans istället för att lägga på dem någon på dem hylla och så. Men vissa sladdar så fick jag bara liksom gömma undan så att inte han når åt sladdarna för att de behövde via i på vissa handlingar. Men steg nummer 3 är att lägga sig ner och kolla i valpens höjd vad som finns på golvet och under soffan och allting, alltså allting som han kan, alltså om, ja, liksom vad som finns på golvet och som han kan tugga på, till exempel skor, ja, liksom allting som finns på golvet och om det inte är städat på golvet så är det steg nummer 3 i att städa på golvet så han inte kan tugga sönder någonting. Så nu gör vi det.
Nu har jag gjort huset förutom hallen. Så nu har vi det värsta kvar. Jag kan visa, men här är det ju alla skor överallt och allting, jackor överallt. Så jag tänkte ställa upp alla skor som står på golvet lite längre upp, så jag kan visa det här. Det här var då ett lite längre steg. Nu har jag plockat allting i hundens yta och allting, och plockat rent allting i allting som hunden kan äta upp och allt sånt. Så nu ska vi börja med det näst sista steget. Och det är att dammsuga hela där ytan den ska vara. Och moppa golven så att det är liksom helt rent och fint, så den inte kan äta damm. Och, ja, så att det är helt rent fint. Dammsuga och moppa. Så nu gör vi det. Nu håller jag mitt uppe i dammsuget, men jag har ett tips när ni dammsuger. Att ni drar bort sängarna, dammsuger under, tar bort allting där så att det är liksom helt. För vi har tagit bort sängen här och här är det väldigt, väldigt skitigt. Ta bort lite så får vi dammsuga här under också. Och ta bort och lyfta under sofforna, så det ska vi göra där ute. Och liksom efter varandra, liksom mattorna, lyfta på dem, och det har jag gjort så här små grejer, lyfta på dem. Och vi, som ni såg när jag filmade vid elden, där lyfter jag på den här. Så har jag gjort på typ alla grejer. Och det är ett väldigt smart tips. Så nu ska jag dammsuga under sängen. Och sen är jag klar. Så då kommer jag med det sista grejen man bör göra innan man, ja, när man valpsäkrar. Så jag tänkte stänga in alla dörrar och grinden nu. Så kommer jag nog få göra det imorgon också. Men jag gör det nu, så jag har det gjort. Och sen så tänkte jag göra en liten hög med grejerna jag kommer ha med mig. Så det blir det sista, och sen ses vi imorgon med hunden. Okej, imorgon hämtar vi hunden då, så vi ses snart.
vatten och blandat med sådana här färskpotatisar. Gå till pappa med skola. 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 Vi ses då. Matskolan här i, nej, det var i köket här. Det är nog en risk att han springer upp på trappan eller sånt. Okej, vi fick då en liten grej. Det första saken vi fick, det var en sele faktiskt. Alltså det trodde jag inte jag skulle få. En sele och ett koppel till hunden. Då, så det var väldigt bra. Ett sele och koppel. Sen fick vi den här Poppy Chicken, hundmat till hunden. Men vi fick också så här små köttbullar typ, så man skulle ha en halv köttbulle för att de skulle typ äta maten, för att det var typ lättare för att de äta maten när man hade en köttbulle. Jag vet inte riktigt varför, men man skulle ha det i alla fall. Sen så fick vi lite till bara. Sen så fick vi lite typ så här tidningar om. Men så fick vi lite typ tidningar om Valpo och så här. Ja, så är det lite en grej. Massa. Det här typ intyget och sånt där. Grattis till en ny familjemedlem. Och så. Och så fick vi lite tidningar om Valpo och så. Och här i Äntligen hemma. Så här så är det lite rabatter och så, lite sånt. Alltså jag har redan köpt allting till Valpen, men ja. Här är gosigt, alltså råd och till, alltså typ så här massa grejer man ska göra typ, eller så här tips och sånt. Vad man kan göra när den kommer hem och borsta tänderna och allt sånt. Står det här som hon har skrivit för hand till oss. I alla fall. Och så fick vi då köttbollarna och det var allt vi fick. Men nu ska jag gå och kolla för nu är han håller på att gå nu. Men ja, det var allt vi fick. Så fortsätt gärna kolla. Okej allihopa, nu har vi hunden är där ute och den är och gosar i Albins knä för att jag har haft den hela vägen i bilen. Och så gosar jag med den, så den så här, när vi var med den så gick den alltid till mig hela tiden för att den är av. I alla fall, nu medan den ska lära känna Albin, den håller på att gosa med Albin, så ska den få springa runt snart. Typ 5 minuter, så tänkte jag visa vad vi fick med oss av Katarin. Ja, så nu får ni se det. Okej allihopa, nu tänkte vi så här ska vi sova. Här ska jag sova. Och här har jag lite böcker om hundar då. Och sen här har jag min morgonrock ifall han behöver gå ut. Och en liten extra filt ifall det händer en olycka. Här ska han sova, så tänkte jag liksom ha handen här så att han känner sig trygg och så. Och här ska pappa sova med huvudet här. Så ska han sova här i korgen. Vi fick förresten också en filt. Den här röda filten, den luktar så här mamma och så har så här hennes hår på. Och så är det så här band som man brukar bita på. Och den där fick vi också av dem, så det luktar lite mamma också. Så han ska sova här. Han ska inte, det är för att han inte ska kissa runt omkring. Jag har liksom inte uppdaterat sig jättemycket, men han har sovit ganska mycket. Men han har varit jättegullig för att han har liksom krypit upp i ens famn och så här velat vara med henne och så. Men jag har tagit massa bilder och så.
som jag tänkte lägga in och filmer också. Men i alla fall, så nu klockan 11, så han är väldigt trött, han är helt utmattad där ute. Som ni såg filmen på precis. Eller bilden kanske det var. I alla fall. här inne. Som jag har läppt. I alla fall. Så ja, nu ska vi bära in honom här så ska han få sova här. Nu har ni fått följa med på när jag hämtar Charlie och valpsäkrar. Så nu tänkte jag avsluta videon. Och det har varit jättekul att ni har varit med mig. Och han ligger där inne och sover nu. Så idag har vi studiedag och då ska vi vara jättemycket med Charlie. Men i alla fall. Så tack för att ni har kollat på den här videon. Och hoppas att ni gillade videon. Så tryck gärna på gilla och prenumerera om ni vill. Så syns vi i nästa video. Hej då!